Christian? Va? Behöver du någonting? Det är nästa person är på gång in nu. Va? Det är dags för nästa nu. Ja. Behöver du några minuter eller behöver du ett glas vatten? Kan jag få ge 2 minuter? 2? Ja. Okej, vi ses i 1:30. Hall 1, ja. Sådär, vi ska testa ljudet bara. Om du berättar vad du åt till frukost. Ja. Jag fick bröd och ost och cornflakes. Ett ägg fick jag. Det finns. Ja, fick något juice, kaffe. Den där. Mm. Hello, Christian. Hello again. Her til efteråret præsenterer vi Dan Ak og hendes udstilling, som hedder The Square. På udstillingen så skal man tage stilling til, om man er et menneske, som har tillid til andre mennesker, eller om man er et menneske, som ikke